Välkommen tillbaka till fantasy Tuben. Här snackar vi fantasy och det är de två sista omgångarna i Allsvenskan Fantasy så jag kommer gå igenom mina planerade byten, mina sluttankar, mina kaptensval, lagetagningar och det vanliga. Så det är två omgångar kvar och vi försöker för att ha fokus hela vägen in i Allsvenskan Fantasy till omgång 30 för att förbättra vår rank så mycket vi bara kan. Och gillar du sånt här material så dra en like, tryck på premiärknappen knappen så pratar jag lite mer om mina sluttankar och den första tanken jag har är att det helt enkelt inte gör någonting. Vi såg, inte minst förra året, att det kan vara ganska behändigt att ha två stycken fria in i omgång 30 här. Vi såg tredje målvakter som brotterades in. Vi såg att spelare som klubben kanske tror på framöver får start istället för spelare som kanske har utgående kontrakt. Så mycket kan hända. Det är avstängningar på det också i slutet och folk är trötta och, och, och så vidare. Så Väldigt mycket kan hända i omgång 30 så det är ganska behändigt att ha två stycken fria byten och eh, just med tanke på att Norrköpings eh, offensiven kanske inte känns så het som jag hade trott så är det kanske det smartaste valet att avvakta. Men jag överväger ändå att eh, ta in en Peking-spelare. Och jag kan gå från Stensson till inte gratis utan några minus och eh, det skulle vara en, en, upp, en uppgradering, en, en liten chansning, för Stensson är trygg på bordet som man inte tar gult, det vill säga. Men Lind har ju en höjd i så han skjuter mest i hela Allsvenskan så absolut en spelare som kan göra bra ifrån sig och kan göra ett eller två mål. Skjuter man så pass mycket då kan man leverera, inte minst mot ett lag som Varberg. Så han har en riktigt fin match men jag är nog inte helt säker ändå på att jag skulle vilja sätta kaptensbindel på honom och då kanske jag tänker också att då kanske det ändå inte är värt att göra det bytet in. Då kanske det är mer värt att spara att ha två stycken fria byten in i omgång 30 som kan vara ganska rörig, men det här är ett byte som jag överväger. Men jag är fortfarande inte helt övertygad om att jag ska ta det här tåget till Peking. Kikar vi lite på tillgänglighet bland spelarna här. Inför omgången så ser vi att Abdullahi i Elfsborg är avstängd precis som Baidu i Elsborg. i El Johansson tog också det, ja, lite Korkade röda kortet där och han är också avstängd där. Likadant Rygaard och Romeos och Häcken är ganska försvagat. Vi ser också att Eriksson och Eil också i Norrköping är avstängda precis som Kyller och Gravius i Djurgården respektive Degerfors. Det finns också lite tveksamheter. Kurtulus, Afosai och Une Larsson utgick skadade. Larsson utgick också skadad i slutet av matchen men han ska vara redo för spel så det ska inte vara några fara där alls. Men som sagt lite frågetecken kring Kurtulus, Afosai och Une så det försvagar ju Djurgårdens och det försvagar ju Hammarbys defensiv och det försvagar ju Halmstads offensiv om du vill tänka in lite vilka de möter omgången som är. så spelade ju mot alla odds förra omgången. Han, han fick, ju, han, liksom, han fick ju bäras ut nästan jag säga. Han fick ju halta ut i förra omgången men lite sprutor och sånt där på det så spelar han säkert och så hoppas vi att det inte blir någon allvarligare skada på honom för AIK kommer verkligen behöva honom men han var inte riktigt sig själv den här matchen och AIK ja, ser inte ut som att vara ett riktigt riktigt bra lag. Så fortfarande ska vi nog ranka dem som ett bottenlag och inte ha för höga förhoppningar på dem även om de heter A och slutar på IK. Eh, tittar vi lite på kapitensval så är jag lite sugen på att Santos faktiskt. Jag har lite feeling på honom för jag tycker att AIK är ganska försvagat men det enda som behöver hända här är ju att Saletros får en frispark och, och sätter den, träffar en panna som träffar mål så nollan för Göteborg kan ju ändå spricka ganska snabbt men om vi tittar på AIK och de presterade förra omgången så var de ju riktigt, riktigt svaga och de borde absolut inte haft med sig någon poäng för det kändes som att Halmstad kontrollerade den här matchen oerhört och AIK kommer inte till, till några chanser nästan överhuvudtaget så jag vet inte vad man ska säga här för att eh, eh, Santos känns som ett bra kaptensalternativ tycker jag men det är också lite chansning men Santos har ju, har ju nästan lika stor chans att eh, få en offensiv return som Musholli och dessutom nollan på det så det kan absolut bli 10-12 poäng på honom men det kan också bli 2-3 poäng på honom så en chansning där. Eh, en annan chansning är ju att ha Johan Larsson. Kanske inte just för att det är Johan Larsson, men han har sett lite sämre ut i själva spelet även om han lyckats nicka in en på hörnen men han är ju inte själv på hörnen så alltså, bonusunderlaget är ju ganska mycket borta från honom, i alla fall det stora bonusunderlaget så. Det skulle jag också säga är en liten chansning. Eh, det bästa, säkraste alternativet när det gäller bonus och även en spelare som är i form, det är ju Besara som det känns som att han gör poäng varje match och om har under säsongen varit lite svagare hemma än borta så jag skulle ändå säga att det är en fin match för Besara men jag får nog ändå gå på att det är Degerfors som eh, Larsson och kompani möter i Älvsborg. En match som de säkert kommer vinna som jag tror att de kommer att hålla nollan. Och då har vi sex poäng där på Larsson och får han någon bonus är det 7. Råkar han få en offensiv return, ja då blir det ju ens mer så. Troligtvis vi jag på honom. Många har funderat kring att ta in kanske Ockels eller Hedlund och eh, det är bra alternativ den här omgången. De kommer säkert få möjligheter. Men samtidigt är det så att det finns en risk. Jag tycker Ockels blir utbytt från Bernhardsson som kom in och gjorde mål förra matchen. Så det finns en liten chans att han inte får starten men jag tror ändå att eh Thelin kommer att spela sitt bästa lag och spela det laget som han känner sig trygg med, som har klarat sig bra hittills. Så även om Elfsborg inte var så bra förra matchen så tror jag ändå att Ockels får förnyat förtroende. Men i vilken del av matchen kommer Ockels bytas ut? För det kommer han att göra. Är det i matchminut 55? Är det matchminut 60? Är det matchminut 70? Jag vet inte. Det kan bli en poäng. kan också bli åtta poäng på Ockels. Men han har inte samma höjd som de andra herrarna här skulle jag säga. Så Ockels är absolut ett bra alternativ, men jag känner mig lite tveksam kring hans speltid och det, detsamma gäller egentligen Hedlund, även om jag skulle säga att hans speltid kanske är lite mer betryggad just nu. Men min ta mina tankar just nu är att jag tar Johan Larsson som kapten och eh, det känns sådär. Men eh, jag skulle egentligen vilja gå på Santos, men jag vågar nog inte riktigt köra på det. Så det är nog i Elfsborg som kaptensalternativet kommer finnas. Kikar vi lite på mitt lag som det ser ut så har jag ju Valdemarsson i målet och jag hoppas ju att Elfsborg har någonting att spela för för i så fall har jag en spelande målvakt de två sista omgångarna. Rönning, om guldet är klart kan man absolut se att Rönning får en match för lång och trogen tjänst men eh, inte helt säker på det heller men vi får ju startelvorna så det kan man räkna med om man tror där. Annars som sagt, Larsson som kapten, Danielsson mot Sirius. Djurgårdens defensiva är försvagad så jag räknar inte med någon nolla här. Både med tanke på att Schüller och Rune Larsson eventuellt är borta men också med tanke på att Sirius är ett starkt offensivt lag. Så Sirius kommer släppa in mål men Sirius kommer också att eh, göra mål tror jag den här matchen. Santos tror jag kommer hålla nollan så det talar jag för att han ska vara kapten men jag är lite osäker duell. Det enda som krävs är en väl förvaltad fast situation från AIK för att det ska bli mål där. Stål borta mot BP. Jag är inte säker på att han kommer att hålla nolla men det finns en möjlighet till nolla. Det finns en möjlighet till offensive return för honom också så... Man kan också argumentera för Eile som har gjort mål nyligen att man kan ta in honom och så men Stål sitter ganska fint i mitt lag och just nu gör nog Busanello också det för är det någon som får ge vika i den här startelvan om det är så att jag tar in Lind så är det Busanello tror jag så Bussanel hamnar på bänk och som kommer in och blir bytt mot Lind ifall det är så att jag väljer att gå och göra mitt genomplanerade planerade byte. Och Degerfors går ingenstans samtidigt som jag inte tror att det finns en säkerhet att han kommer göra mål eller att han ens får 60 minuter för Bambis speltid har ju som sagt blivit mer och mer och trappas upp mer och mer och han är ju en bra spelare så han kommer absolut äta av Åkels minuter så det gör ju också att jag avvaktar. Han kommer att ha mindre tid på sig att göra i den här matchen. Nanasi har en fin position och ett försvagat tecken så jag tror väl egentligen inte att eh, det är så farligt där. Jag räknar med inte med så mycket men kanske en assist från Nanasi. Besara räknar jag också med, minst en assist borta mot Värnamo. Det kan ju räcka för att Eson tar honom som kapten men han är min vicekapten just nu för det känns tryggt att ha honom där i alla fall. är borta eh, hemma mot AIK är också en fin match. Eh, även om Mosholi har sett lite sämre ut så det gör ju att jag inte alls eh, tänker att han... Eh, han är nog lite markerad så han är inget kaptensamtal för mig och eh, Engvall tuff, bort, eh, tuff hemma match mot eh, Hammarby men Engvall han brukar ju gilla att göra mål i de här lite svårare matcherna. Eh, så det var mina sluttankar för idag. Är det så att du kan tänka dig gilla klippet? Gör det. Kan du tänka dig att prenumerera? Tryck på den här grejen som är här nere så får du mer material, får du nya notiser så hjälps vi åt att köra hela vägen in i kaklet i Allsvenskan 2023. Så två gånger kvar. Lycka till med någon gång Tack för det här! Men fantas är inte meningen med livet. Mm -hmm.